Cecilia med häckarna tar hem det här. 11.31. Det var premiär för Cecilia att vinna 60 meter häck. Hon är nära att stå på näsan. Bra tid när man springer med ett steg mer än de övriga. Thank you.
startat direkt. Nej, jag tror inte det. Yeah.
först. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ett varv Albin, lite fortare. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Gabriel. Thank you.
Come on!
Thank you.
Sätt. Thank you.
Ja, det är det.
Thank you.
Ja, vad roligt. Innan loppet. Ja, precis. Ganska jävla. Vi kan redan klart på banan till er. Heja! Nu kan jag gå igen! Putta! Putta! Snitt! Thank you.